Alright allihopa, välkommen till en video jag kul att hoppas som är fett bra. Jag kom på en riktigt nice idé precis. Eller jag vet inte om den är nice. Är den nice? Men ni ska ju säga någonting nu, vad fan, ni står ju där bra. Ja, den är nice! Okej, okay. Jag tycker det. Den är skitnice. Är den bra? Skitnice. Ja, skitnice. Skitnice. Vi får ju filma, han säger det. Så, skitnice. Den är skitnice, den är skitnice. Jag tror att jag redigerade innan rösten. Ja, exakt. Så att jag har vänner, men det har jag inte. Givet såhär, Theo bakom kameran, min brorsa, han älskar musik. Han gör låtar, eller typ, och jag vet inte, vad fan gör du ens där inne? Ja, jag gör låtar, DJ-er. Ja, han håller på med musik som fan hela tiden. Och jag kom på att det vore jävligt kul att bara kolla vad vi kan göra på typ. Vad ska jag säga, 15 minuter? Ja, 15-20 minuter typ. 15-20 minuter, vi kollar vad vi kan koka upp på 15-20 minuter. Alltså för låt, alltså vi kan, alltså prodda heter det va? Mm, vad vi kan prodda på 20 minuter, du. Jag kanske skriver upp en text, ringer Daniel, han är liksom helt hyfsad. Eller, han är inte, Daniel är inte bra på att skriva text, han är inte såhär. Det är vanligt, alltså. Det, han har inte liksom jobbat för någonting sådär, han har inte gjort någon låt egentligen så. Jag ringer Daniel, jag skriver upp någonting, du proddar, vi ser vad vi gör på 20 minuter. Mm. Och sen av allt det här, när allt är klart, det gör vi fet jävla musikvideo. Och allt ska vi göra under typ 2 timmar. Ska vi försöka göra allt under typ 2 timmar? Det är väldigt bra, tror jag. Tror, alltså det vore fan sjukt om vi kunde göra det här. Vi kör igång helt enkelt, så in till ditt rum, in till studion, eller vad säger du? In till min studio, kom alldeles. Ja. Nu kör vi, king, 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 king. All right, så nu är ni i Theos rum då, det här är då studion, eller, ja det är ditt rum. Studion. Exakt. Ja, det är, ja. Så det här vi ska, eller du kommer ju förmodligen, jag kommer vara med och liksom säga så här, men lägg till det där, ta bort det där, liksom så här ungefär ska låta. Jag vet inte, alltså igen, jag måste bara säga, det här är lall. Det är lall, lall, lall. Jag vet alltså att alla YouTubers blir helt plötsligt en artist och musiker. Jag, nu sitter du och garvar. Det är så jävla sant. Det är så jävla sant. Jag är inte ute efter någon sån dövningsfrån det. Det här är inget seriöst allt. Det här är bara lall. Det här är bara skoj. Jag vill bara se vad vi kan göra på typ 20 minuter. För eftersom du ändå gör musik och jag, det här är bara kul. Jag, det är söndag. Klockan är 19:38. Jag har ingenting att göra. Jag vill göra någonting och jag vill filma det här. Det är kul. Ta inget i den här videon seriöst. Verkligen inte. Det kommer bli sketen låt. Det kommer bli sketen. Nej, jag kan inte säga nej. Så. Nej. Alltså, jag vet inte fan vad det är. Kolla bara på hela videon. Och ja. Jag vill fan, jag vet inte vad, jag vet inte vad målet är egentligen. Vi sätter oss nu i FL Studio. FL Studio. Yes. Och prata lite och skriva lite texter. Så be right back. All right, allihopa, nu har det gått typ 10 minuter. Ja, typ ganska 10 minuter. Hur långt har det kommit till? Jag tycker ändå det här låter fan bra alltså, eller? Nu spelar lite. Ja, nu kör vi lite. Kör lite. Yeah. Den är inte klar än, eller? Nej. Okej, okay, nej. Men all right, så om typ 10 minuter, då ska vara, kommer du vara klar om 10 minuter? Jag tror jag lätt. Men vadå, tror du? Du säger ja. Men det är jag, vad fan Linus? Jag gör låtar på en halvtimme. Alltså. Ja, han är sjuk, han brukar ringa mig. Alltså han har gjort typ 3-4 låtar på typ bara några timmar så att ja, han... Det är faktiskt sant, det är faktiskt sant. Theo, du är fan snabb, det är bra. Men vi kokar om någonting, kom ihåg, det behöver inte vara topp liksom. Det ska bara vara så här lall, det är Samuel, det är King Kong, det är Ching Chong, det är Pling Plong, det är motherfucking Ding Dong. We are the future, live today, we are the future, live today. All right, allihopa, jag drog in på mitt rum nu för jag kan typ skriva lite fredag och säga. Jag vet inte fan, de håller på att dunka där hela tiden så det är svårt att koncentrera mig. I alla fall, jag har skrivit lite, men jag tror att om jag ska bli klar snabbt så måste jag hjälp av Daniel. För jag kommer nog inte hinna annars. Så jag ringer Daniel, eller vi ringer Daniel tillsammans här. Och kollar om han kan göra någonting. Jag tror han brukar, han gillar sånt där så det blir nice. FaceTime. Tjena, Bush. Tjena! Du vloggas. Tjena. Hej. Jag vloggas. Okej, okay. Men Daniel, grejen är så här. Jag, kort sagt, alltså jag ska berätta lite kort nu. Jag gör en video just nu, där vi ska göra så här. Jag ska en låt på typ så här 20 min. Alltså så här lallåt. Lallåt, ja. Och då... Låten. Låten ska ha typ 2 minuter kanske, jag vet inte. Okej, okay, men i alla fall, jag behöver text till den. Jag har skrivit lite, men vi ska göra den så snabbt som möjligt. Så jag, skulle du kunna hjälpa mig med text? Nej, men jag löser. Kan du göra det? Skriv lite vad den ska handla om så skriver jag ner lite av det. Ja, men ja, jag kan berätta lite snabbt. Det ska vara typ så här, alltså helt ärligt, det ska vara bara random grejer så här. Lall typ, det kan handla om typ så här, typ Subaya, det kan handla om typ att jag är konung. Jag vet inte fan. Alltså det är så här bara all random shit om dina trademarks och saker som inte har med någonting att göra. Ja, saker typ som inte har med någonting att göra. Ja, low key rimmar. Yes, yes, yes. Tjena.
Är vi live ens? Vi är live. Vi är live, okej, okay, nice. Beatet är klart, texten är klar. Jag måste bara säga stort tack till Daniel. Alltså han, utan Daniel hade det aldrig blivit möjligt. Han har skrivit mer än halva texten. Jag har skrivit lite grann. Så Daniel har gjort allting nästan. Eller inte allting, men mycket. Ja, beatet är klart. Du gjorde ett jävla jobb. Klockan är, du har suttit i 22 minuter. Ja. 22 minuter. Ja, förlåt. Det är fan förlåt. För långt. Förlåt. Fast du blev typ klar för 2 minuter. Ja, det var typ 20 minuter. 5 minuter sen. Ja, exakt. Beatet är klart, men du säger att vi ska inte visa dem beatet nu. De får det sen, musikvideo. De får det sen, för nu ska vi, texten är klar och beatet är klart. Det vi ska göra nu är att vi ska gå till stan och spela in en musikvideo här. Och vi ska bli klara innan 22.00, det kommer vi lätt hinna. Det kommer vara en hemlig gäst i med musikvideon. Där fick vi liksom, vi kom med idén bara nu direkt typ. Och vi ringde människan. Och sa människan så här. Vi ringde personen så här nu precis och frågade om han kunde komma in till stan och vara med. För vi har skrivit en liten text till låten som han ska liksom köra liksom. Och han var på. Så vi ska träffa på den stan nu typ snart. Och filma musikvideo, så ska vi bara klippa här så får de se musikvideon. Mm. Och resultatet, allt vi gjort. Mm. Så får de se hemliga gästen i musikvideon också. Okej, okay. Ska vi köra det? Ja. Det här kommer vi se jävla kul. Det här kommer musikvideo, mina damer och herrar. Lämna like om ni diggar det. Så nu fucking kör vi. Jag bara kingar, alla som vill vara som mig, shit och saknar vingar. Jag har en lösning, ta en Red Bull. Så fort du keppar den kommer du falla omkull. Vad tror du om mig? Jag dricker Loco mannen. Om du inte tror mig, gå och fråga karma. Jag kan inte rappa, jag rappar en låt. Jag kan inte segla, jag seglar en båt. Tror mig, jag gör allt, fråga barnen. Jag släpper bara dunder, shoutout till kranen. Köpte jag så bara jag på Ikea. Kvarten låg på Ria, kassörskan hette Bea. Hon fick mig köpa flera, så bara gjorde som ligger i krukor. Vi tar dem, vi vaskar, vi skriker, vi kastar och skrattar. Jag är en fucking kung, jag kingar. Ja! Jag är så fucking stor, har vingar. It's lit! Jag är en fucking kung, jag kingar. Ja! Jag är så fucking stor, har vingar. It's lit! DJ, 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 DJ Dunnet! Jag kan mitt namn, jag kan mina början. Jag kan mina drinkar, det är vodka med allt. Jag dubblar, jag satsar, jag skriker, jag kastar den. Så bara jag för idag är det det som är maxat. Jag säger bara ching, ching som pling plong. Jag säger bara ching, ching som pling plong. Jag säger bara ching, ching som pling plong. Jag säger bara ching, ching som King Kong. Godnatt! Nej, mitt knä. All right, där har ni sett videon. Jag vet inte vad fan var det jag... Vad ni kollade på precis? Vad var det de kollade på precis, Daniel? Ja, det var content. Det var content alltså, de kollade på. Jag vet inte. Alltså, helt ärligt nu. Undrar vad ni tycker. Helt ärligt. Nej, men i alla fall den här musikvideon och låten, texten, allting. Allt var ju... Det var inte alls autotunat, eller hur? Nej, alltså, det var ju din vanliga röst. Ungefär. Det låter sådär. Ljudan också. Det gjorde ju, alltså, ja. det var ju grejen du gjorde med stammen såhär. Yeah, it's lit. Ja, exakt. Nice. Nej, det var autotune next level. Alltså det var här uppe. Jag vet inte, om ni vill höra hur originalet låter, kom in på någon av mina livestreams i framtiden, så kan jag visa där kanske någonting. Jag vet inte om ni vill höra någon annanstans. Nej, men det var fett kul att göra en video i alla fall. Det tog mycket längre tid än vad vi förväntade oss. Men helt ärligt nu, vi gjorde allt på typ vad tog det? Kanske. Nej, det tog typ 2,5 timmar typ. Alltså från att göra beatet, skriva texten. Du skrev ju typ nästan hela texten. Och sen filma musikvideon. Jag räknar inte med redigering. Men att liksom beat, text och musikvideo. 2,5 timmar tror jag det tog. 2 timmar 40 minuter någonting. Och det tycker jag ändå är jävligt bra. Det var jävligt kul att göra. Jag hade inget... Men vad ni snackar i bakgrunden? Vi sitter den inne här. Ja. Jag bara kingar. Alla som vill vara som mig. De saknar vingar. Ta en lösning. Ta en Red Bull.
Kan du inte din text ha skrivit då? Det var fett kul att göra i alla fall. Vi hade liksom ingenting att göra igår och nu slösade vi lite timmar på det. Det var jävligt kul. Ja. Det var jävligt kul. Från att du inte hade någon videodé alls. Jag hade ingen videodé alls och jag bara tänkte så här: Theo sitter och gör musik hela tiden. Kan vi inte göra någonting utav det? Vi gör det. Jag vet inte om ni vill ha typ någon så här liknande video i framtiden. Jag vet inte om folk de kanske jag inte vill det. Jag ska ringa mig och bara du bror, kan du skriva en text på 20 minuter? Jag vet inte, tja. Mer planerat, absolut. Men ja, jag vet inte. Om ni har något liknande, kommentera, lämna like. Om ni tyckte det var skit, lämna like också. Yeah! It's lit! Och glöm inte att allt det här var bara på skämt, inget är seriöst. Jag försöker inte göra en bra musikvideo någonstans. Vi försöker typ göra så dåligt som möjligt. Texten är helt irrelevant, alltså texten är helt irrelevant, alltså nej. Det är bara alltså, random shit som typ ish rimmar ord. Texten har liksom ingenting med någonting. Det rimmar typ knappt någonting, ibland gör det. Vi har bara tagit bara random ord och bara satt upp. Alltså allt det här är bara random, bara gjort på bajs. De vet inte vad jag heter. Och mer 20 plus på termometer. Jag går ut där Peter. Jag åker till kvarteret och blir jagad utav Peter. Jag är kaxig, du vet det. I alla fall om du diggade videon, glöm inte att lämna like och allt som jag sagt. Glöm inte att följa mig på Instagram, SampaVTH på Instagram. In och följ, in och likea. Var lite King Kong, var lite Ching Chong, var lite Pling Plong. Så hörs vi och syns i nästa motherfucking video.